sagt att det är bara ett sälj. Jävla skitställe det. Jag tänker det kanske finns hopp för mig med att hitta en partner. I robotvärlden. Not. Jag måste bara kolla så att jag inte är helt ute och cyklar. Nej, det där ser ut och funkar. Nu har jag köpt en liten fyrmotorig drönare för att börja träna på min, inför min stora drönare som jag har köpt. För att jag insåg att man inte vill krascha den och jag är glad att, apropå så med teknik som strular, att jag började testa med en liten drönare. Det är fan svårt att flyga dem. Vad är det för drönare? Den jag har, den stora som jag har är en DJI Inspire, så den är liksom, den är ju vass. Men den här lilla som jag har nu, det är liksom Claes Olsson grej för 400 spänn. När kommer den stora? Den är redan hemma. Jag vågar bara inte börja flyga den förrän jag har liksom fått lite koll. Men det är så spännande för att tv-spel hjälper. Alltså shit, vad tv-spel gör att man lär sig mycket snabbare. För det är samma typ av kontroll. Ja. Är det. Så att jag är äntligen tog konkret utveckling på tv-spelandet. Ja, nej, det där är coolt. Men du testar ganska många grejer. Ja, jag tycker det är roligt. Men jag tycker inte det är roligt med teknik när det funkar. Och jag tycker det är roligt att testa det om tekniken funkar och hur pass väl det funkar. Och sen hur när den blir mainstream. Jag är ganska ointresserad av det här supernördiga som kräver mycket handpåläggning. Jag är intresserad av när blir det tillgängligt för gemene man. Den här lilla punkten när det går från så här innovation till användbart. Ja, men exakt så. Och tyvärr så ska jag säga att väldigt mycket teknik idag är ju fortfarande på den här punkten innovation. Ja. Eller i värsta fall problem eller lösning som letar efter ett problem. Den är så farlig. Men jag menar, jag har ingen som jag har connectat med på Kickstarter som backar fler projekt. Alltså. Nej, jag brukar backa ett mycket. Nu har jag dragit tillbaka på det för att nu har jag ju liksom insett att delvis så har scammers, eller de som är lyxsökarna, har hunnit i kapp-plattformen. Vilket gör att man måste numera ha bra koll. Och sen så är det ju numera också så att jag har lärt mig att jag har lärt mig direkt se i det här någonting som kommer kunna leverera. För jag tänker de flesta Kickstarter-projekt hittills har ju levererat ungefär som hamburgerreklam. Så jättesnygg hamburgare när du öppnar asken så ser det liksom bara, jag känner igen den och rent tekniskt så är det liksom samma sak. Men det var inte riktigt det här jag hade förväntat mig. Men hur många, om du tänker de projekten som faktiskt har blivit fundade utav, hur många av dem har det faktiskt, alltså procent? Som har levererat? Ja. Hittills är det bara en som inte har alls levererat som gick i stöpet, det var ju Zaino, den här lilla drönaren faktiskt. Den gick i stöpet, men det är den enda som inte har levererat faktiskt. Sen så är det ett gäng som är förseende som vi får se. Men det, och sen så om man ska ta upp de här, vad kan det vara, 120 projekten som vi har backat, så tror jag att det kanske är exakt två som har levererat någonting som har varit top notch. Och vet du vad det är? Ena i Glyph, den här personal home theater system. Det ser ut som hörlurar, feta hörlurar, men där du har skalmen framför ögonen. Det funkar. Och den projicerar. Jag, nu när jag var hemma sjuk förra veckan, och, då satt jag och spelade tv-spel med dem. Och det funkar så jäkla bra. Det är en riktigt gedigen produkt för att, nu när vi åkte till Almedalen också, så satt jag på bussen och ner till Nynäshamn och liksom kollade på Netflix i dem. Det gör man ju utan att störa andra. Jag kan kolla på precis vad jag vill. Det är faktiskt jäkligt trevligt system. Men är de anpassade, alltså är de här nya teknikerna, är de anpassade för de gamla formaten utav film? Alltså upplevelsen? Ja, det här är HDMI, så det är det som de har gjort det smart, så att du kopplar det med HDMI, så du kan koppla den till vilken källa som helst. Okay. Och sen så i själva skärmen är den enda skillnaden mellan den och en vanlig skärm, att den här använder LED-ljus och speglar för att få en illusion av avstånd. Så skärmen känns som en 60-tums skärm på behagligt avstånd. Ja, så det är liksom, det är inte som att du kliver in i en värld. Nej, utan det är som en skärm. Det här är gjort för dig. Men jag ska ta med mig dem. Nu är vi ändå, jag har ju med mig dem här, så vi får testa. Fan vad coolt. Men det är superbra. Det som är roligt med dem, som jag gillar extra mycket, är att de har tänkt på det här med folk som har glasögon. För att jag tänker som de andra är ju ganska krångliga, men de här kan man ställa in, så att man ställer in dem ganska fort. Och jag har ju ett brytningsfel, men det funkar superbra för mig också. Sweet, det är jag med. Så det är perfekt. Du, vad tar dig till Almedalen i år?
Jobb. Vi på Pronto har kunder här och jag ska vara med i en panel som ska bli superintressant. Prata om robotetik och moral. Så att det ska bli superintressant. Det är faktiskt idag. Jag trodde det var imorgon, men det var idag. Vem är ansvarig när roboten fattar beslut? Ja, vem är ansvarig? Och det, jag tror att det är både det, men också så här, när vi interagerar med roboten. Alltså, vad är protokollet? Säger man please till Siri? Och det är också intressant, för det gör ju någonting med oss när man pratar med någonting och ger ett kommando. Jag tänker så här, jag sätter min telefon, set timer for 5 minutes, så jag pratar med Siri. Om jag hela tiden lär mig att kräva saker utan att säga tack snälla, tack eller snälla och så vidare, så kommer det ju påverka mig. Och nu är jag ju uppväxt i en värld innan det där, men vad händer med 4-åringar då? Som lär sig att man liksom, jag kan bara kräva saker, jag behöver inte säga tack, jag behöver inte höra med politiken. Det är till exempel också en intressant fråga. Men tror du att det skiftet kommer vara svårare i sån konsensuskultur som Sverige än i mer hierarkiska kulturer? Jag tror att det kommer vara svårare överallt, för jag tror inte att det är någon som är rustad att hantera det. Jag tänker så här, vi käbblar fortfarande om skärmtid för barn. Det är liksom, vi är på den nivån. Men och liksom det här andra, hur det som egentligen är mer intressant, det är så här, hur påverkar det egentligen oss att ställa frågor eller be Siri eller Google eller Amazon Echo om någonting och inte liksom sen reflektera över att det här är faktiskt, alltså det finns en relation, det är ju en illusion av en individ. Och jag frågar redan om saker, och det finns ett tydligt maktförhållande också, det är jag som har all makt. Och den är också gjort för att helt enkelt stå till tjänst. Man kan ju svära som tusen åt Siri, och hon kommer bara så här, typ säga, ibland kanske det är sånt nice. Eller, men det kommer liksom inte vara, men skulle jag säga samma saker som jag ibland har sagt åt Siri till en kompis, så hade de ju bara så här, men skärp dig. Det hade liksom inte varit det här, att det där var dumt sagt, utan det hade varit så här, jävla skitstämmer det. Jag tänker det kanske finns hopp för mig med att hitta en partner. I robotvärlden. Not. Jag måste bara kolla så att jag inte är helt ute och cyklar. Nej, det där ser ut att funka. Jag har sett den och jag tycker det är en intressant sak att titta på just nu också. Hur det där kommer att påverka oss. Det är ju delvis det här, men vem är det som, nu när den här Teslan kraschade, liksom, vem är det som egentligen är ansvarig? Och det får vi se när utredningen är klar. Vad var det för något? I USA så var det en Tesla som var på autopilot och som körde in under en långtradare och fick toppen kapad. Den körde in en hög hastighet. Och han som satt i bilen dog. Och nu är det en utredning då för att se vad som hände, för den gick på autopilot. De tror att han tittade på film, men liksom varför den körde brände direkt rakt igenom under en långtradare. Fast vadå? Alltså, jag vet inte hur en Tesla funkar. Kan man trycka på en knapp och så kör den själv eller? Du kan sätta igång en autopilot som kör, och idag så är autopiloten som jag förstår det mest ute på så highways, och det var ju där ute som det hände. Så att det är, och den har ju kört ganska mycket, så det här är första gången som det på riktigt händer en sån olycka. Och det som är intressant är också att se vem, för nu kan det i princip inte, lastbilen kan inte riktigt vara vållande i det här. Utan antingen så är det föraren eller så är det autopiloten som är något galet. För med Googles bilar då är det nästan alltid föraren som gör, eller andra förare som ställer till saker. Jag tror det bara finns ett exempel på just när Googles bil själv körde in i sidan på en buss. Och det var för att den missbedömde faktiskt AI att huruvida bussen skulle släppa in den eller inte. Men det här är ju någon dött. Det var bilen ville in i bussen? Bilen ville in i samma fil som bussen var. Bussen körde ganska långsamt och då missbedömde Google-bilen att bussen skulle stanna. Och det gjorde den inte. Och så körde den in lite lätt i sidan på den. Men det var ingen kollision så den blev skadad. Här ser ju någon som har dött. Så det är jäkligt, intressant. Och i USA också, där jag antar att det finns en hel kår med like paralegals som nu vill stämma skiten i Tesla. Ja, men förmodligen. Alltså det och och då kan man också ta det till IBMs, heter den Ross,
som är en jurist AI som nu mera flera advokatbyrå använder. Så det skulle kunna vara så att den jurist AI assisterar i stämningen mot en annan. Alltså, det är en jävligt intressant värld vi är på väg in i, och det är många som inte vet om att, den liksom, att vi är där. Det låter fortfarande som sci-fi till folk. Men det är alltså ett AI som har kraschat, och eventuellt så kommer AI bara med i fallet och... Då kan domaren fråga AI också, sen där sitter Watson. Ja men exakt, och lyssnar på det och bara... Och sen ställer upp så här 7 olika alternativ till den som ska fatta beslut, så här, what is fair? Ja, så det är sådana saker som jag funderar lite på just nu. Men du ligger liksom lite grann längre fram än de allra flesta, eller jag menar, jag skulle säga att du har testat fler saker som kommer ifrån den här sakvärlden där det digitala på något sätt förflyttas från att vara en skärminteraktion till att vara någonting riktigt. Jag skulle säga, känner du någon skillnad i ditt eget beteende? Alltså jag känner att jag har ju tvingat mig själv att nu faktiskt säga please och thank you, i och med att jag pratar med Google, både Google och Siri på engelska. Men det är också intressant, för jag börjar ju fundera på mitt eget beteende och i vilka lägen som det är bekvämt att göra det. Det är inte, jag menar, om jag pratar med min telefon, om jag tar upp den och liksom säger så här, men set timer for 5 minutes please. Den känns ganska naturlig, därför att Siri, nu har jag den på tyst, men Siri, och då svarar Siri ofta, så de måste säga okej, min timer är på och så. Men på klockan till exempel, där svarar aldrig Siri. Och där är det lite mer obekvämt. Så att det finns, det är liksom intressant att utforska mitt eget beteende i relation till de här prylarna. Känner du att du anknyter bättre till telefonen än till klockan? Nej, men, den här upplever jag som mer mänsklig. Och det är en vad klockan. Och sen så just det här också hur... om det finns någon skillnad, nu är ju medveten om det, men att det är en skillnad i hur vi behandlar datorer eller Siri, om det är en om man har brittiska Siri som är en mansröst, eller om det är en amerikanska Siri som är en kvinnoröst. Och jag försöker ju vara medveten om det, så att jag tänker att då får inte jag samma uttalad effekt, men det påverkar också oss människor. Men för min del så börjar jag fundera på så här, var går gränsen när det här är en egen individ? För det är då som jag upplever att jag måste skärpa mig och verkligen säga please, även om det är en robot. Och när det egentligen är en förlängning av mig själv. När det är röstkommandot en någonting som jag ber någon annan om? Eller röstkommandot till en del som jag ser en förlängning av mig själv? Ja. Så. För jag skulle inte säga, så här, till min arm skulle jag inte säga tack när den hämtar saker. Men egentligen så är det som gärna ger kommandot till min arm, så den går ta tag i den här. Så. Det är jävligt jobbigt. Tack. Det blir som en sån här japanska business. Ja, men exakt. För sig själv hela tiden. Men samtidigt så externt, om jag säger beyond extern. Så att det är så här frågan också, är Siri en extern eller är det en förlängning av mig själv? Det är jävligt intressant. Men då, alltså det jag funderar på där, det är också så här, om vi drar tillbaks det 10 år, eller 5, jag vet inte, det är många år nu. Men när man satt så här, det är 99, 2000 när man satt på Lunarstorm för första gången. Och blev kär i sitt första profilfoto utav någon, den jag blev kär i heter Babe Mode. Och så flyttar man liksom så här, och det var ju ingen mänsklig interaktion där, utan vi blev kära i text genom skärm. Just det. Och den var väldigt på riktigt, den känslan. Men jag hade ingen mänsklig koppling till henne mer än det vi skrev. Sen flyttar man fram det några år och man tittar på till exempel Tinder, som har blivit mycket, mycket bredare användningsområde än vad Lunarstorm ändå var. Och om man tittar på hur dialogen går där när det finns, och samma sak med näthat. Alltså när det inte finns ett ansikte. Ja. Tränar vi oss med de här digitala, för att det finns ju någon slags interlaps där mellan dem. Det är en jävligt intressant fråga, för att kan vi redan idag se tecken på att vi kanske kommer att abusa och att varandra vi blir, mer? Ja men exakt, att man blir med. Men jag tror också att en sak som jag försöker vara medveten om, det är just det här, återigen om man drar tillbaka till skärmtid, är att jag tror att den här tiden när vi har med skärmarna och liksom den här platta egentligen 2D-interaktionen kommer visa sig vara en parentes i det stora långa loppet. För jag tror att vi ganska snart kommer att få andra typer av interaktion. För det känns mer naturligt och mer verkligt att till exempel säga, ja, men om VR nu liksom lyckas på riktigt få till ett
sånt nätverk, så skulle det vara ett nätverk som, alltså om Facebook skulle liksom finnas idéer, då skulle det vara mer naturligt. Och det är mycket svårare, det vet vi också på människor, att människor som umgås, ju mer mänsklig en robot är, desto lättare knyter vi an till den. Så att vi har faktiskt en inbyggd förmåga att även med maskiner som fejkar personlighet att knyta an till dem. Det gjordes ett test, vet jag, med robotar som skulle hjälpa folk att, tror jag, gå ner i vikt. Och det var en artificiell intelligens. Det var en liten, inte ens människoformad, utan en robot. Och folk döpte den, folk knöt an till den. Och när de hade så här hejdoparty för sina robotar. Och jag tänker det är... Vi kan ha empati även med maskiner, men däremot just när det blir så platt, när det inte finns ett ansikte, när det inte finns en reaktion, när det blir så losskopplat, då tror jag också att det blir. Och det är det jag också tänker, att jag tycker väl inte att varken Amazon eller Google eller de som nu utvecklar röstgränssnitt har något ansvar för att implementera moral i de här, men samtidigt så kan jag sakna det här. Jag kan tycka att Google, om jag uttrycker mig på ett sätt, det bara, om jag säger fucking bastard, så skulle man säga, men hej, det är snart bastard. Det är så. Men det gör de inte, utan de serverar det som serverar det. Men det blir också, jag tänker att vi kan också gå en ganska direkt framtid till mötes just tack vare det, därför att just tack vare att vi är så bra på att titta, alltså att tillskriva en robot en personlighet och därmed också tolka dess signaler som mer mänskliga, mer intelligenta vad de är. Jag tänker på just det som Sherry Turkle sa, att de har en som inte säl, tror jag, som skulle hjälpa folk med Alzheimers. Och den har ganska, den reagerar på rösten, den interagerar, och de som har den blir ganska hjälpta. Men, och så jag kan tänka att det är ett trevligt komplement, men om man sen istället börjar använda det i besparingsåtgärder, istället för att ha någon som den här människan kommer ut till en människa varje dag, så ger man dem en sån här. Och även om de upplever att de får ut någonting av det, den här minns ju inget. Den här har ju liksom ingen historik, den har liksom inte en riktigt umgänge. Så att jag tänker att det som all teknik, så står vi inför något som skulle kunna användas på ett riktigt, riktigt galet sätt. Galet sätt och ett bra sätt, beroende på hur många människor som liksom får möjligheten att välja. Ja. Men hur, alltså så här, om man tänker här då, när Almedalen, vilka av de här människorna som du träffar här, politiker och journalister och liksom föreningsmänniskor och sådär, vilket av dem lyssnar på det du har att säga utan att det blir ett litet leende vid sidan av läppen och så bara... På riktigt, jag tror inte det finns någon, i alla fall inte i... Som tar det riktigt på det allvar som jag skulle vilja, därför att antingen så tror jag att man ser sig det som ren sci-fi, det är så långt bort och det finns mer akuta problem att lösa, eller så ser man det som att som så stort och hanterat, och även om man skulle kunna påverka lite, så är det så här, men gud, det där problemet är så stort, även om man är en ganska stor organisation, så blir det lite som jag som individ i klimatfrågan, så här, men gud, vad jag gör, så erkänner jag att pissa i havet och smaka om det blir saltare. Och det är, och jag tänker samtidigt, den uppgivenheten får man, jag tror inte man får ge efter, jag tror att man måste försöka påverka på de sätt som man kan. Det gör mig mest orolig med politiker, det är att vi på riktigt inte har något som tittar på framtiden och längre fram. Men Finland är ju super, de är ju faktiskt ganska besatta med framtiden, de har ju liksom tittat på olika scenarion och liksom och försöker förbereda sig. I Sverige så gör vi inte det, vi hade ju framtidsminister ett tag, men det hände ju inte så mycket. Men vem var det som var framtidsminister? Bra fråga. Så anonymt. Exakt. Var det liksom i det hela. Men jag tänker att vi skulle behöva titta på olika scenarion och liksom till och med börja förbereda olika planer baserat på vad som händer. För det enda vi vet är att det kommer vara en annorlunda framtid, men det är inte givet vilken framtid det kommer vara. Liksom. Ja, för det känns ju lite så här trist att ha en alltför pragmatisk framtidsminister. Ja, men liksom exakt. Ja, men det här ska vi avfärda, för det går inte att implementera exakt. Idag. Exakt, och den rollen måste också ha ett väldigt framåtblickande mandat, där man inte liksom, det som är de närmaste 5 åren är saksamma, för det kan man ändå liksom inte påverka med den rollen. Mm. Men däremot det som kan hända om 10, om 15 år,
Och liksom tittade lite på det här med hur stor chansen, hur stor skulle påverka bara om det där hände till exempel. Och är det så att det har jättestor påverkan med väldigt liten risk så kanske man fortfarande måste förbereda sig för det. Så. Men det är inte så här, alltså det, egentligen så känns det lite grann som de enda som skulle vara modiga nog att tänka i de banorna, det skulle vara liksom, då ska man behöva ta in folk som liksom är lite så här chemtrail-människor och du vet, new age, alltså som faktiskt vågar tänka tanken och stå för. Så vågar tänka tanken, jag tänker att det finns ett antal alternativ, och det är att i Oxford och Cambridge så finns ju Anders Sandberg, svenskan, som tittar, han är ju jag tror inte att han skulle själv gilla termometeorolog, för det är han inte på det sättet. Men han tittar ju på katastrofscenarion och möjliga hot mot mänskligheten. Och det kräver ju att man faktiskt tänker i större banor. Liksom, vad är ett hot? Ja, men, så här, AI som man pratar om, ja, men det är ett hot. Men det hotet är inte lika stort som andra, tänker jag. Men det är som du säger, det kräver att man har tränats i den rollen på ett eller annat sätt. För att kunna tackla de problemen och för att kunna ta dem på allvar och för att kunna också prata om dem på ett sätt så att man liksom engagerar folk. För det är den rollen, den transhumanister, ska ju också titta på det här och sen kunna förbereda andra och kunna också till exempel prata så här, men bara med som är utbildningsdepartementet. Att säga, men okej, hur förbereder vi oss för att vi ser att det här är ett möjligt scenario? Hur förbereder vi det idag, skulle du ställa för det? Och för att vi är himla dåliga på att liksom agera snabbt på förändring. Och bara, alltså, jag har en hypotes där, jag vet inte om det stämmer, men jag tror att hela det här, och Britt var inne på den igår också, handlar om att i och med att man inte får fel, ja, så är det svårt att testa nya saker som man inte riktigt vet utkomsten av. Så lyssnade på någon sån här nationalekonom, och de har ju så jättestort förtroende för, de står inne och säger utifrån modeller som är mycket mindre säkra än de här, alltså det är bygger på massa antaganden, men här är det faktiska system som finns idag som borde få lika stor chans som nationalekonomerna, men det händer inte, och nationalekonomerna förstås inte på det här, och det här tycker jag att nationalekonomin är irrelevant för att den är baserad på grupp, inte individ. Ja. Liksom lite grann den här klassiska konflikten mellan psykologer och nationalekonomer. Yes. Men ja. Jag håller med, och jag tror att det där är en sån viktig grej. Det var faktiskt bara här i veckan som jag insåg, vi satt och pratade lite, att bara för att man ändrar sig, så, och jag har haft en tendens att se någon som ändrar sig som inkonsekvent. Och jag inser själv att jag är rädd för inkonsekvens. Men det är inkonsekvens, det handlar inte om inkonsekvens, det handlar om att det faktiskt, när man får nya fakta, när man, det är okej att ändra sig. Och det handlar liksom, runt samma, man kan döma det som en konsekvens och döma det så dåligt, men och jag inser att jag har gjort det omedvetet när jag inte tänkt på det. Så numera ska jag börja applådera alla som verkligen säger, som ändrar sig och som vågar säga, vet du, jag tänkte så, jag hade fel, nu tänker jag så här. För jag tror att vi får inte ha den här rädslan för att göra fel. Och det är ju ett sätt att så här, hindra sig själv och andra, att men är du säker nu? Liksom att du måste stå fast i dina dödagar också. Ja, det känns ju orimligt ifall saker förändras. Det är helt orimligt. Och jag inser ju själv att jag liksom haft lite den förväntan på mig själv och andra. Så det var väldigt befriande att inse det. Och så ser jag att jag träna mig. Så nu är jag liksom, jag ska träna mig. Okej, nej, men det är okej att ändra sig. Och att ha fel säger ingenting. Och att vara tillåtande mot andra i det också. Jag tror att det är precis som du säger. Man måste få ha fel. Cool, jag ska bara kolla så att det inte är något kaos. Inget kaos. Eller? Nej, det var inget kaos. Du, utbildning. Mm. Som du sa, liksom, det kommer vara en stor del av det här. Det är en sak som jag tänkt på. Din engelska är exceptionell, för att liksom, när jag ser hur du skriver sånt, ditt ordval och såna här saker. Hur har du bott i något sånt? I ett år i USA, men faktum är att jag har en amerikansk kille. Han är amerikan, så vi, efter att jag blivit tillsammans med honom i 5 år nu, så har jag pratat vardagsengelska. Och faktum är att det svåraste är vardagsengelska. Alltså det var så frustrerande de första
första två åren. De tyckte att gud vad duktig du är på engelska, men de jämförde ju med förväntningarna på en utlänning som då inte kan. Lite samma anledning som att svenska får höra att vi är så bra på engelska bara för att vi jämför med resten av Europa. Men vardagsengelska i Sverige, på svenska så kan jag slänga mig med en massa synonymer. Jag kan många, jag säger, men bara rumpa. Jag kan säga att jag kan lätt rabbla sex synonymer för rumpa, men på engelska så kan jag inte det. Jag har liksom inte samma palett att måla med. Så att det är väldigt mycket tack vare det. Och också när jag började inse att jag är inte så bra på engelska som jag kanske från början trodde att jag var, just tack vare att säga, men svenska är så bra på engelska. Tränade du för mig utöver att prata med en kille? Nej, utan jag blev mer medveten om det. Så att det handlar väldigt mycket, om man läser på Kindle, vilket jag gör väldigt mycket, så har de ett läge som heter Wordwise som jag gillar. För att då de svårare orden kommer automatiskt få korta förklaringar ovanför. Så att jag inser ju nu när jag läste om ett par böcker som jag läste som tidigare som barn, Sagan om Draken som återkomst. Och jag upptäckte när jag läste dem som var då 17-18-åring, så jag förstod böckerna, men shit vad många ord som jag fortfarande nu som också inte kunde. Och jag tänker det handlar ju väldigt mycket om att liksom hitta lite, ställa upp hinder för sig själv så att man blir bättre. För det är hjärnan funkar precis som musklerna. Även när jag började på gym så var det helt enkelt så här, men man måste helt enkelt ge musklerna nya saker, för att annars så blir de vana och sen så hittar de genvägar. Precis som funkar på hjärnan också. Den tänker jag faktiskt tänka. Du jobbade som personlig tränare. Ja, och som gruppdans. Ja, exakt. Jag såg någonting. Ja. Det var... Det heter Body Jam och är ett förkoreograferat koncept. Så att det innebär helt enkelt att det är inte instruktörerna som koreograferar, det koreograferas ner på Nya Zeeland och sen så var tredje månad så skeppar de ut liksom musik och koreografi. Och att jag vill plocka upp det igen är faktiskt på min skull. För att jag, det är det memorerade programmet som instruktör från första till sista takt. Så att vi måste liksom minnas en timme koreografi. Och sen minnas så pass bra att vi kan lära ut det. Och det är väldigt bra minnesträning. Jag har upptäckt att sen jag slutat med det så har det gradvis har mitt minne inte gradvis gått tillbaka till normala. För jag hade mycket bättre detaljminne innan. Så det är superspännande det där, tycker jag. Vad ser du några andra kopplingar? Är det något annat som händer med kroppen? Men det, alltså jag tänker att jag helt plötsligt har blivit bättre på att kopiera andras rörelser. Tidigare så var jag, innan jag blev just dansinstruktör, så var jag väldigt, jag kan fortfarande vara väldigt fyrkantig i mitt uttryck så. Men just det här att få tillgång till andra rörelser, alltså kunna titta på någon och bara såhär, men de svänger på höfterna så här och jag kan ta den rörelsen och övriga, tycker jag är lika bra, så kan jag liksom översätta den till kroppen. Så jag tänker det handlar väldigt mycket om kroppslig intelligens och liksom att lära sig att använda det här verktyget som är helt fantastiskt och som vi underutnyttjar, eller som i alla fall jag underutnyttjar. Jag har fan inte rört om på hur länge som helst nu. Men det där tänker jag så här, när du säger så tänker jag så att det bottnar lite i så här dåligt samvete. Men jag tror inte på dåligt samvete som motivator för att långsiktigt börja röra på sig. Utan jag tror att man måste hitta någonting som man verkligen tycker är roligt. Det tror jag är A och O. För det var det, jag vet inte hur ofta man ser att de skaffar gympunkter och så börjar de träna. Och sen så kanske de kommer i form till slut, den liten procent av dem. Men sen så slutar de. Du bara, Ja, men jag tänker det är lite som att sätta mål att säga, jag ska borsta tänderna tills jag har... Lärt mig borsta tänderna och sen så ska jag sluta. Man så här, men det är inte så, det funkar inte riktigt så. Borsta tänderna är liksom, man måste få in i sin vardag på samma sätt som måste få in i den här rörelsen. Så att jag tror verkligen inte på det här, men nu måste du gå och träna för annars så, utan det är mer så här, men hitta något lustigt. Och det pratade vi också om med mina kunder, att vissa av mina kunder lärde mig att träna. Jag var så här, du kanske inte ska träna på gym. Det kanske är så att du kanske ska träna någon annanstans, eller så här, hitta en annan aktivitet, för att gym inte är svaret för allt. Nej, verkligen inte. Jag brukar ju sparka, men i höst så sparkar jag så hårt som min höft sa ont. Nej. Och sen gick jag omkring och kände mig som Göran Persson, gick in och vaggade så jag kunde inte sitta ner.
Hos någon kiropraktor då? Nej. Då ska du få, numret till han, jag har fått numret också, ett problem. Och han var så bra så att han, normalt när man går till kiropraktorer, framförallt när man går akut, är ju lite så här, ja men de knäcker till en och sen så liksom blir det akuta löst och så kommer det sen, kom tillbaka om en vecka och så gör vi hon samma sak igen. Medan han var mer så här, nej men vet du vad, vi måste hitta, han hade varit lärare när jag blev personkännare, så han var så här, vi måste hitta orsaken till det. Och det var snudd på Marie och var, gick åt till honom för att han, han började med att såhär, lägga mig på rygg, fötterna i och sen så började han klämma precis under mina vader. Och han sa, men du, det gör ont när jag klämmer här. Och jag bara, ja, och hur fan kan du känna det? Han bara, nej men, och så vet jag att din vänstra triceps kommer att vara svagare. Så att jag gör en styrketest på triceps. Höger, okej, vänster, supersvag. Och så justerar han till lacken och så bara, nu är allting tillbaka. Ja, då gjorde det inte ont längre, min triceps var stark. Och sen så okej, vände jag om på magen. Och så skulle jag bara lyfta upp benet helt rakt upp, bara ett par centimeter. Och så efter mitt vänstra ben ser han, och där kommer det börja krampa. Och så gör ju det. Och jag var så här, alltså, är det här någon slags här performance? Someone prepped you! Ja men exakt, någon preppade mig och det är en prank. Han bara, nej, utan det, jag har förstått vad felet är och därför det här var bara ett test att se om det var det. Och sen så började han istället ge mig övningar för att jobba med det. Och det är, så det går att till riktigt snyggt. I'm sold. Vad heter människan? Han heter Micke Nordström. Finns på rehabkliniken i Vasastan som en parallellgata till Dalgatan. Västmagatan. Har du pratat med honom någonting om digitaliseringen av samhället? Inte så mycket faktiskt. Det känns ju annars som en sån, för de flesta människorna som jag träffar runt om och reser som har liksom snöat in på den mer så här filosofiska delen av samhällsförändringen, det är ju väldigt mycket energimänniskor, alltså människor som tänker i energier och sen och så här. Känner du att det där, för det känns inte riktigt som att du kommer från den bakgrunden? Nej, alltså det är roligt att du säger det, för det är min bana på den har ju varit att jag är uppväxt katolik som har gått i söndagsskola och sen så blev jag konfirmerad katolik här i Stockholm, eller i Stockholm, och sen så kom jag med protestant utan, och jag antar att det räknas som en konvertering, jag tror det, jag har ju aldrig kollat det, men för mig så tappade religionen liksom att jag blev ju hardcore, så Richard Dawkins artist, och det har jag varit väldigt länge, och nu på sista tiden så har jag, alltså dels liksom när jag har börjat titta på, och ju mer jag tittar på saker desto mer ser jag att allting hänger ihop på riktigt, och det är saker som vi inte nödvändigtvis kan sätta siffror på, påverkar oss ändå. Jag tycker så Invisibilia är en podcast som är väldigt bra på att förmedla det, för de pratar väldigt mycket om så här osynliga krafter som formar vårt samhälle. Och till exempel att förväntningar kan göra en människa blind. Om jag träffar en människa som är som ett litet barn som är blind och jag förväntar mig att de är blinda, då kommer de att bli blinda. Medan den här killen som de porträtterar i det första programmet, han fick aldrig någonsin höra att nej, men du kan inte cykla, så han kan cykla. Han har lärt sig att skapa ett ekolod med tungan, så att han kan alltså, han guidade en av programledarna på en hikingtur. Han kan klättra i träd, alltså han kan gå på en gata och gå på en, utan käpp så kan han gå på en trottoarkanten och inte falla över på vägen. Så. Och allt sånt har han lärt sig, och det är tack vare att hans mamma inte förväntade sig att han skulle vara. Och jag tänker bara en sån sak, när förväntningar är alltså uppenbarligen så starka, så här, saker och ting börjar hänga ihop. Och parallellt med det så började jag läsa, jag har börjat läsa boken Syntism, som egentligen då handlar om syntism. Alexander Bard. Och Jan Söderqvist, som egentligen handlade om religion ur ett metaperspektiv, lite så. Och så började jag lyssna på Sam Harris och Alan Watts. Ja. Och helt plötsligt så har jag fått inte... Jag ska inte säga att det är uppenbarelse, det känns fortfarande jättefrämmande, för det här hände faktiskt förra veckan. Det är inte en uppenbarelse, men det är som Sam Harris säger, awakening. Att man långsamt börjar vakna och så börjar delar som man, liksom, när man vaknar och är riktigt trött och så börjar delar kopplas på. Man så här, har inte riktigt bra motorik till att börja med och så vidare. Och det, men på andra plan, så att jag lyssnade just på Alan Watts och sen så när han pratade om sin så förstod jag helt plötsligt varifrån hela det här karmatanken och nirvana föddes och utifrån det. Så att jag inser att jag går ju från att vara så här hardcore ateist till
till att faktiskt bli, jag kan inte längre klassa mig som artist, jag är troende på något sätt, men det är mer så här, men Alan Watts, Sam Harris, den typen. Existens. Ja, exakt. Mm. Ja, det är bra. Mm. Det är bra. Det är fantastiskt att lyssna på Alan Watts. I och med att så mycket finns dokumenterat på YouTube också. Yes. Och känna den liksom... Den är en av de enda människorna som har lyckats översätta asiatisk, eller ja, en viss asiatisk kultur till europeisk kontext. Exakt! Och han gör det så bra! Alltså ja. när han pratar, alltså vissa gånger så kan jag bli först provocerad, men sen sådär, så efter ett tag så vill jag säga, men han har ju rätt, det var just den här känslan, kommer ihåg, just när han pratade om hur allting är ihop, och jag tycker det är så fascinerande när han pratar om att du är det som universum gör här och nu, just nu. På samma sätt som så här en våg är skapad av hela... Så. Exakt. Och den, exakt. Och den alltså jag säger, jag hörde det här förut, jag blir bara så här, men... Ja, det är klart. It makes so much sense ur det perspektivet. Ja. Och sen såklart, jag kan inte bevisa, det finns ingenting som jag kan bevisa, men samtidigt så blir det för mig såna här saker som att är de enskilda atomerna eller cellerna i mig medvetna? Det vet jag inte. Mm. Men tillsammans så bildar de en större helhet. På samma sätt så, vi människor strävar ju också så här hela tiden efter att göra saker tillsammans. Och när vi gör saker tillsammans så är det alltid bättre än när individer gör det. Och, utom Zlatan. Det finns vissa. Men jag tänker också om man sen tittar, för nu har vi också börjat forska lite granna på kunnat börja forska på LSD till exempel. Ja. Så man har ju fått de första magnetkamerabilderna på LSD, folk som tar LSD. Och det som är intressant är att folk som, om man tittar tidigare på folk som tar LSD, så är det ju väldigt många som när de gör den trygga formen som det har otroligt stark effekt på dem. Ofta så handlar det om upplevelser att vara en del av allting, så att säga. Man inser, man får liksom någonstans här upplevelse att jag är en del av allting på det här. Ja. Det är inte bara jag. Ja. Det finns en jättekänd, berömd video som jag kan rekommendera alla att se, som en hemmafru från 50-talet som får LSD och så filmar och dokumenterar när hon liksom börjar trippa, och så frågar den här läkaren henne. Han frågar henne, hur känns det då på insidan? Och hon bara, inside, there is no inside. Och det är den, tänker jag. Att hypotetiskt sett kan jag relatera till den här berättelsen. Jag med. Hypotetiskt. Hypotetiskt, ja. Ja, men. Där kom jag. Ja, precis. Jag måste bara kolla en grej. Ja. Igång. Ja, visst. När hon pratar om det, och sen så om man tittar på MRI, vad som händer i hjärnan, så är det på riktigt, den här myten om att vi bara skulle använda 10% av vår hjärna, det är en myt, vi använder hela vår hjärna med olika delar vid olika tillfällen. Men just på LSD så är hela hjärnan upplyst som en ljudgrad, så helt plötsligt använder det. För jag tänker, för mig så blir det, så kan jag koppla tillbaka det till Wait But Why. Han skrev ett väldigt bra blogginlägg om medvetande, där han fick mig att besluta att tänka på medvetande som binärt, antingen så har det eller inte, utan som en skala. Att gräs och växter är medvetna på ett plan. Det vill säga, träd kan ju kommunicera med varandra till exempel. Om en träd blir angripet av en viss skadlig insekt, så kommer träd i närheten, andra träd i närheten börjar producera försvarsmekanismer mot det trädet. Så de kommunicerar ju, och de är medvetna på ett plan. Men kanske inte på samma plan som vi människor. Och sen så tenderar det att se människor som, alltså vi är medvetna och that's it. Men även människor befinner sig på ett spektra. Och sen så finns det såklart då medvetanden som är högre än vad vi har, som är medvetna om mycket mer. Och om mycket annat. Och när jag då lyssnade då på Alan Watts bland annat, och var såhär, men gud, så att då kan jag verkligen fatta hela den här tanken att universum är såhär leker, kan gömma med sig själv någonstans här med allt det. Gud vad det låter. Nej, men alltså det här makes perfect sense. Och då tänker jag att vi människor är någonstans kapabla att i alla fall förnimma det, när på en sån substans. Att liksom att kunna se en liten bit av det, att kunna uppleva det hela, men alltså bara kunna så här förstå att det finns där. Och det är på just LSD som i princip gör synestesi, som kopplar ihop alla sinnen, som skapar ett kaos där hela hjärnan är engagerad samtidigt.
om man tänker att man skulle bortse från att vi aktiverar det där genom kemiska substanser, finns det någon möjlighet att göra det där? Alltså, att då, om vi tänker att vi använder oss av, för att hoppa tillbaka lite till tekniken, att vi kan använda oss av den för att sätta igång de system som blir verksamma, ja, just det, när vi då existerar. Eller, ja. Så att, men jag tror att vi redan har tagit ett steg dit, för jag tänker att just den här kollektiva upplevelsen som är internet är ett steg dit. Jag kan gå in på internet, och jag menar idag till exempel, för mig så har jag fått konsekvensen att jag numera läser inte vetenskapliga nyhetsartiklar. Jag kollar på Reddit, på deras, för deras vetenskapsforum är fantastiskt bra, det är hög kvalitet. Så jag kollar på kommentarerna där först för att se, är det här värt att läsa? Och jag förstår i princip till mig allt matnyttigt som jag är kapabel att ta till mig. För jag menar, många är väldigt högkravande också, så jag tror väldigt avancerade kommentarer. Men det jag kan påverka till mig är att ta det till mig där, och det är genom andra människor. Men jag är alltså mycket smartare tack vare den. Och nu är fortfarande friktionen hög mellan den upplevelsen, men den friktionen kommer att minska vartefter. Och jag tror att där kan tekniken vara ett otroligt verktyg, just för att hjälpa oss att när vi behöver kollektivets styrka att kunna dra på det ganska fort. Men det kan också vara ett vapen. Så det är ett redskap, så när alla andra så kan det också missbrukas. Ja. Du, det här har varit min stora, alltså det har varit en process, som du hörde, så har varit en process i min hjärna den senaste veckan, just tack vare att det här, jag började lyssna mycket på Alan Watts, och det har totalt liksom fått de här små puffarna på att passa mig. Hjälp, jag ser hur det hänger ihop, jag fattar. Jag hade mina tankar kring proximity och närhet till saker i jag tror att... Berätta vad... Nej, det är alltså det kan jag inte gå in på nu, men det, alltså det handlar om, alltså det som du pratar om nu, det har också att göra med det här med att vi är ihop. Men att avståndet mellan saker eller noder då, det kan vara liksom utanför en liksom den digitala, eller ja, det är allting hänger ihop, även det. Och det var en tanke som slog mig kring skärmen, att skärmen är liksom vårt gränsen till infinity. Men när jag började då visualisera att jag faktiskt befinner mig i samma liksom, samma som där. Just det. Det finns också ett infinity här, kanske bara det att jag inte upplever det helt och hållet. Då, sen så såg jag till att jobba lite mindre, och så dämpades de tankarna lite grann i alla fall. Men teorin, matten är klar, men den ska ju skrivas ihop också. Gud vad spännande, när du säger det nu så hör jag, jag när du säger det där så tänker jag också på att ja, det finns ju såklart dimensioner här som jag är oförmögen att uppleva på grund av mina sinnen. Jag är till exempel oförmögen att uppleva dimensionen tid på annat sätt än här och nu. Men jag tänker att det är nog inte omöjligt att uppleva den dimensionen på andra sätt. Bara det skulle vara intressant. Tänk att kunna titta på en plats och se allting som har utspelat sig över en tidsperiod på den platsen. På det sättet, liksom uppleva det. Jag vet att du och jag ska, nu när du är ledig, ska vi ta öl och ja, absolut. Prata mer om den här. Prata off camera. om det här var on camera så får vi se vad som är. Exakt. Men du, säg som jag sa igår, tekniken blir våran överperson i det här. Tack för att du fick göra det. Superfönigt. Första. Yes. Just det, men jag tänkte bara ta några. Absolut.